Jag kan säga lite snabbt bara. Sara är på väg. Det är lite varmt där på jorden hon befinner sig just nu. Men det här verkar som... Är Sara här? Ja, nu har jag dykt upp. Jag är hemskt ledsen för den där förseningen. Det är lugnt. Det är bara en som har varit i tid på hela dagen idag. Och det var från SAC. Klart syndikalisterna är på tid. De är ju välorganiserade. Men Kringlan, kan du ta det här? För jag måste bara springa på toaletten med presentation och inleda oss här. Ja, nej men spring, spring på toaletten. Jo, nej men vad bra. Vi ska ju prata framtidens, lite grann framtidens arbete, lite grann så här automation. Vad är det som händer och hur tänker man in i framtiden? Ja. Och det kan man väl säga att jag måste säga om något, om man ska ge lite kritik här. Så är det ganska frånvarande, alltså både här Stefan Löfven och Vänsterpartiet i alla fall, om du pratar om arbeten, verkar inte riktigt ha med det perspektivet. Minst när Stefan Löfven är väldigt tydlig med att alla ska arbeta. Det är arbetet som ger dig värde som person. Ja, men det blir lite svårt när maskinerna gör arbetet. Ja, precis. Det verkar vara en dimension som är lite grann borta och vi har en långtidsarbetslöshet som totalt, om vi slår ihop Försäkringskassan och Arbetsförmedlingen så är det 1,4 miljoner människor. Ja, det är en del. Går vi direkt in på frågan utan att presentera? Stackars. Jaha, nej men gud. Ja, förlåt, jag tror ni hade pratat om det redan. Nej, vi är dåliga. Det är jag som är dålig. Ber om ursäkt. Shoot. Du är så het på gräppen att diskutera. Det är ingen fara. Hej Sara, vad kul att du är här. Tack. Vem är du? Tack. Ja, det beror lite på hur man ser på den saken. Jag är ju ekonomipolitisk talesperson och sitter i styrelsen för Piratpartiet. Men jag är också digital nomad och normalt sett så har jag ju jobbat i Sverige med lite olika saker, men på grund av pandemin och svårigheten att få jobb under pandemin har gjort att jag har fått söka jobb utomlands och hamnat på Malta av alla ställen. Skatteparadiset. Ja, verkligen. Och nu jobbar jag med att mer eller mindre jaga skattesmitare. Ja, det är inte riktigt sant. Jo, men vi kan säga det. Det låter typ. Du är som en Terminator som går bara och... Ja, precis. Ja. Men jag jobbar med att förebygga penningtvätt på ett litet fintechbolag här nere. Det är ju vid Medelhavet och vissa dagar blir det rätt varmt. Men det är bara skönt faktiskt. Men jag tror inte jag hade kunnat åka ner hit och skaffa det här jobbet utan att ha lite erfarenhet av att vara digital nomad. Jag har ju bland annat jobbat som webbaserad engelsklärare och haft webbutik och sånt. Och när man kommer till ett nytt ställe, så att säga nytt land, man inte känner någon, då är det bra om man har ett sätt att generera en inkomst medan man är på plats. Och det har ju underlättat massor. Och jag tror det är lite åt det hållet som det är på väg. Men baserat på det jag ser här nere i alla fall. Det är rätt spännande saker som händer här nere. På många olika fronter som man inte ser så mycket av i Sverige. Mm. Ja, ta lite om det. Ja, både vad gäller hela remote work-kulturen, men också vad gäller den roll som krypto och olika former av fintech och andra innovativa bolag kan åstadkomma vad gäller arbetstillfällen och liknande. Mm. Men nu har ni fått lite introduktion till vem jag är. Vi kan väl
sammanfatta lite kort vad vi vill liksom få sätta pulsen på lite grann idag. Ja, vi kan väl kanske börja med så här standardfråga, tänker jag. Så här, vad betyder första maj för dig? Vad har du för relation till första maj? Oj, ja. Om någon. Jag växte upp utomlands eftersom mina föräldrar jobbade åt flygbolag. Och jag måste nog säga att första maj var egentligen inte någonting som jag märkte av speciellt mycket då. Utan det var en större grej när jag kom till Sverige. Vad ska man säga? som tween. Innan dess hade jag inte liksom haft någon större erfarenhet av det. Liksom. Och jag tycker det är... Det har ju varit en spännande grej. Jag har aldrig varit en person som är med och går i första maj-tåg och sånt. Men jag tror det är oerhört viktigt att bibehålla den deltagande nivån som vi ändå har i Sverige. Den är betydligt högre än i många andra länder. Jag menar, vi har ju första maj-firande på Malta också. Men man ser liksom inga demonstrationer, inga liksom första maj-evenemang. Och det är inte bara för att det är covid-restriktioner. Nej, det har inte liksom ett brett folk. Det är liksom det är inte alls lika stort. Och det är lätt att glömma när man befinner sig i Sverige, liksom att man tar det för givet. Men det ska vi inte göra, för det finns ställen där man inte ens liksom kan, ja, man kanske firar första maj, man kanske har längre ledighet, men inga stora evenemang på det sättet. Jag har pratat en del med mina elever ifrån Kina när jag har varit engelska lärare då. Och de har ju ett väldigt intressant sätt att lösa det hela på. Man har då första maj som en helgdag med lite förlängd ledighet. Men man är inte ute och liksom engagerar sig politiskt, utan man åker och hälsar på släkten och vänner och sånt. Och för att man ska kunna ta, för det brukar vara en lång helg, för att man ska kunna ta en lång helg så jobbar man helgen innan. Vilket jag aldrig riktigt begripit mig på, men det är så man gör där. Det är ganska vanligt. Ja, de flesta holidays där brukar kosta. Det kostar, ja, att ta ledigt. Precis. Nej, men det är olika. Ja. Jag tycker det är väl värt att ta upp och prata om också. Det är ju på så extremt många platser i världen där du fortfarande inte får organisera dig. Eller där organisationen är kontrollerad av staten eller statsmakten eller partier rakt igenom. Där all form av liksom... Där du liksom måste tillskriva dig direkt någon form av... Och den separationen finns ändå i Sverige. Och, där finns det någonting som är stort och på något sätt viktigt. Och värt att också stå upp för. Ja. Och det är som sagt, det är lätt att glömma. Under liksom, särskilt nu med allt vad vi har med pandemier och... olika liksom, socialpolitiska frågor som liksom, dyker upp i nyheterna dagligen. Det är så oerhört lätt att ta det där för givet och glömma hur viktigt det är att vi faktiskt har åstadkommit liksom, den här nivån av engagemang kring det här. Att liksom, vi har det är liksom socialt normalt
Att man organiserar sig på första maj och gör massa olika saker. Mm. Ja. Man ska verkligen aldrig ta sina demokratiska friheter frigivna. Nej, och det var ju lite som vi hade jättetur också. Vi har haft syndikalisten här tidigare att prata. Och det, också, finns en organisationshistoria i Sverige som är unik. Och som vi såg, jag sa ju det lite snabbt där också, som är bortglömd. I en del av världen där man har blivit för lat. Och det är jätteviktigt att inte tappa bort den, för vi kommer behöva den. Den också kunskapen i att kunna organisera sig själv, i att kunna, att veta om jag gör det, är ändå, den traditionen lever vidare i Sverige. Den är lite slumrande, men den finns där och den är jätteviktig för en demokrati och för att man faktiskt ska kunna ställa makten, vänta här nu, mot folket. Makten till svars. Till svars, ja. vänta, makten. Nej, och vi ska ju glida in i det där lite grann. För vi har ju en extremt vi har en växande arbetslöshet. Och varenda regering som tillkommer säger att de ska lösa den. Men det går inte. Och jag menar, här är vi också min övertygelse. Och den kan man naturligtvis bråka om. Är ju att vi har bara börjat se möjligheterna av automatisering. När olika blockchainlösningar kommer in börjar vi också prata om, och AI kommer in, börjar vi prata om att de flesta jobben, nästan i stort sett alla jobb, är utbytbara. Det behövs inte längre. Och redan idag så kan vi säga att det är extremt många jobb som är meningslösa. Och jag tror faktiskt att om ni där hemma sitter och funderar riktigt, riktigt noga på om ni verkligen är absolut nödvändiga, eller om en AI med tillgång till en databas hade kunnat lösa väldigt mycket av det ni gör och de besluten ni tar, eller helt enkelt bara i vissa fall en robot eller en liksom, vi är inte särskilt effektiva helt enkelt, vi människor, på att göra massa saker. Jo, nej, och det har ju också, jag tänker också, det har ju också funnits faktiskt en uttalad tanke om att vi ska effektivisera bort sånt som går att effektivisera bort för att frigöra människors tid till att kunna ha mer fritid eller kunna fokusera på saker som vi kan lösa, som vi är unika på att kunna lösa. Mm. Sen som det faktiskt blir utfallet är ju en annan fråga. Ja. Så är det ju alltid. Men det är också, finns också andra frågor som dyker upp i och med automatisering och arbete. Och det är ju exempelvis frågorna kring rekrytering. Det börjar bli mer och mer populärt att rekrytera per automatik. Alltså med AI och olika algoritmer som sållar bland... ansökningar. Jag menar, ni har säkert alla haft erfarenhet av att skicka in era CV:n till någon slags automatiskt system och sen få ett svar tillbaka att man inte gick vidare för att man inte uppfyllde vissa krav som man nog säkert har uppfyllt, men systemet inte lyckats identifiera. Och många möter ju samma dövhet i interaktionen med myndigheter. Där... Jag måste nog ändå säga att efter att ha haft att göra med myndigheterna i Malta, så som det är i Sverige, så är det fortfarande rätt bra. Här är det betydligt mer anonymt fram tills man får ett möte inbokat. Då är det liksom en helt annan fråga, men det är väldigt byråkratiskt och man vill minska kostnader genom att automatisera på nätet, och samtidigt så märker man liksom att de är inte riktigt villiga att lägga den där investeringen. Nej. Och göra det ordentligt. Ja, så man blir liksom lite fundersam kring hur väl funkar egentligen säkerheten här. Liksom, finns det någon risk att mina ID-uppgifter kommer läcka? Liksom? Ja, men det problemet har man ju i Sverige, kan vi säga. Att det inte finns någon som helst datasäkerhet just nu. Alltså, vi har ju suttit med Arbetsförmedlingen hur länge som helst. Det finns... och öppna skolplattformen och sånt som vi ska prata mer om är ju katastrofer i de här frågorna. I teknikfrågorna så är vi håller på att hamna fruktansvärt långt efter.
Och jag tycker ändå att man ens kan jämföra med länder. Alltså förstår du vad jag menar? I Sverige borde det vara, borde vi vara så mycket bättre än vad vi är idag. Vi, och ja, det här tyckte jag ändå, bara för att ta den kopplingen också till Vänsterpartiet som ändå pratade om vikten. Alltså där fanns det en koppling om ett tal om en framtid som är att satsa på en framtid, en digital framtid. Mm. Och lite sådana försök till den ansatsen i alla fall var ändå bra. Men för att kanske zona in lite mer också på just det där. Hur... Liksom om man tittar på om vi förutsätter, om det ger att vi kommer inte kunna jobba lika mycket, vad är och vad blir en arbetare och vad blir den nya liksom överklassen, eller vad man ska säga? Ja, exakt. Vad blir de nya skiljelinjerna? Liksom? Det är ganska intressant. Jag får nu se till att hjälpa mig att komma ihåg här så att jag inte missar. Alltså, nej, du får gå över. Jag ska gå igenom någonting och sen så hamnar vi på någon avkrok. Så som jag ser det så finns det ju en problematik i automatiseringen. Den vill jag prata lite kort om. Men det handlar inte bara om att jobb automatiseras bort. Det är, den delen är liksom den som är lättast att se i processen. Men det finns en hel del annat som sker parallellt som vi ger lite mindre synliga konsekvenser, men konsekvenser som ändå kan ha ganska ordentliga inverkningar på till exempel anställningsbarhet. Mm. Det är den första grejen jag vill prata om. Den andra är att det finns fortfarande trender och tendenser som vi ser som skapar arbetsmöjligheter som vi inte hade innan. Vare sig det är bra eller dåligt, det kan vi diskutera när vi kommer dit. Och till slut, framtidens jobb och, ska man säga, inkomstgenerering. För det är ju egentligen vad det handlar om. Mm. Sysselsättning kan man ju ha utan att för den delen få någon inkomst av den. Mm. Och jag menar, där har vi ju en del myter som våra kära politiker kanske gillar lite för mycket. Mm. Bland annat det här då om att man kan lagstifta om jobb eller att man kan på något sätt skapa arbetstillfällen från politiskt håll. Och det är inte, det är något av en överförenkling om jag ska uttrycka det milt. Mm. Men de brukar vara ganska, man kan ju säga så här, du kan ju absolut skapa jobb inom den offentliga sektorn. Ja, men det blir ju lite av, men det är ju inte alla jobb. Nej, det är väldigt svårt att skapa alla jobb där. Men jag tänker så här, om man tittar på, om man bara tittar på så här, basinkomst är ju någonting som vi pratar väldigt mycket om här. Ja, jag vet. Och det är ju också någonting som Piratpartiet är för. Det är ju någonting som vi förespråkar också. Det finns ju flera olika synpunkter där och liksom olika försök som har gjorts och så, hotbilder och sånt, men det är egentligen något som jag tycker att liksom, alltså det kan jag lägga en hel dag eller ett helt avsnitt på. Mm. Så att jag menar, idag skulle jag nog mest vilja toucha på de områdena eftersom det ändå är nej, men shoot, inte riktigt det vi fokuserar på nu. Nej, men kör på dina, på det, jag menar, just på arbetaren. Ja, men precis. Men på den här fronten med arbeten, för arbete handlar ju inte bara om arbetstillfällen. Arbetstillfällen är en kanske den viktigaste delen, men vägen dit är minst lika viktig. Mm. För du kan ha massor med arbetstillfällen, men om de inte blir fyllda, då har du ju skapat massor med jobb
som ingen kan ta. Mm. Du har ju lyckats skapa jobben, men du har inte löst arbetslöshetsproblematiken. Nej, så är det. Men jag menar, finns det massa jobb idag som inte är fyllda? Oh ja, det gör det. Mm. Det får man ju höra från olika storbolag hela tiden. Liksom, att de har svårt att hitta. Jag menar, när jag var nyexaminerad och sökte jobb inom riskfrågor. Då fick jag höra från många stora bolag som använde typ Bombardier och liknande. Liksom. Mm. Att de hade så svårt att hitta kompetenta personer på området risk. Mm. Och det visar sig bero på att de vill ju ha en typ av personer som kan utvärdera liksom sannolikheten att någonting går fel i deras produkter. Mm. Men om man har en examen till riskanalytiker, då är man antingen ekonom eller alltså teknisk riskanalytiker. Och ingen av dem är egentligen ingenjörer. Mm. Så man har ett problem med en mismatch, menar du, också från utbildningsvärlden? Ja, snarare en mismatch mellan, alltså, jag skulle nog säga snarare kommunikationen mellan bransch och skola i så fall. Särskilt eftersom vi har många som utbildar sig utomlands. Eller arbetar efter globala standarder. Mm. Och så har vi en utbildning som följer ett visst program i Sverige. Där har du ju en del av problematiken. Sen har vi en kulturell problematik. Där rekryteringen i sig är ett problem. Och då menar jag inte bara att man inte skriver fungerande platsannonser. Utan då menar jag alltså att det förekommer kulturell diskriminering i rekryteringsprocessen. Mm. Och det är inte alltid medvetet eller ens menat som någon form av diskriminering, utan man vill se till att ens medarbetare kan fungera tillsammans på ett bra sätt. Och därför så vill man inte ta in personer som man inte känner sig säker på. Där har vi... Ja. Jag tänker att finns det inte två grejer här också som samverkar lite? Det ena är ju att vi har haft en väldigt snabb techutveckling där inte riktigt utbildningarna hänger med. Så att det man lär ut i vissa utbildningar, speciellt när det kommer till IT idag, kommer ju vara helt inaktuellt och utbytt om 5 år när man är klar. Men jag tänker också att det finns någonting som jag har märkt och hört är ju det här att ofta så söker ju företag en väldigt, väldigt, väldigt mycket spetskompetens eller en väldigt specifik typ av person som kanske inte finns. Ibland blir det så uppenbart därför att man kanske söker någon som är så här, dels ska vara nyutexaminerad för man vill ha någon som inte kommer att ha så mycket förutfattade meningar och kan anpassa sig efter bolaget. Men samtidigt så ska personen ha 5 års erfarenhet. Liksom. Och det här är ju en motsättning som finns ända ner på. Du behöver inte vara akademiker för att hamna i den. Ibland så kan man se det på städjobb eller vad som helst. Så kan det vara att du ska ha så här mycket erfarenhet för att jobba. Alltså, var ska du få den då? Och det tänker jag också är ett litet... Alltså det är också ett problem att företag inte tycker att det är deras ansvar längre att utbilda sina anställda. Så att man tycker att man ska få precis den anställda som man vill ha. Man ska inte som bara kan hoppa in och bara kunna göra jobbet på en gång. Absolut. Och det hänger att lära upp människor. Ja, och det hänger ju ihop med en trygghetskänsla och ska man kalla det för alltså den tekniska termen är riskaversion. Man vill
vara säker på att man får någon som man inte behöver lägga tid och resurser på. Mm. För att det kostar massor som det är. Mm. Och det kan man ju argumentera för, vare sig det är en bra eller dålig attityd, vare sig det är en ansvarsfull attityd eller inte från en företagare. Det beror lite på vilken del av det politiska spektret man befinner sig. Men slutresultatet blir ju detsamma. Absolut. Att man får en situation där personer som är fullt kapabla att ta uppdraget inte får det på grund av att det finns barriärer inom rekryteringsprocessen. Alltså att det finns en dissonans där. Nu har det börjat dyka upp fler företag som försöker att skapa en neutral rekryteringsprocess. Det finns till och med företag som har använt sig av anonyma kandidatprofiler där man inte ens skriver namnet då. I liksom den informationen som HR-chefen får titta på. Mm. För att minska negativa associeringar till personer med vissa utländska namn eller kön också, tänker jag. Absolut. Och jag har faktiskt inte statistik för att säga om det har fungerat eller inte, men det finns en växande efterfrågan på de här typen av kompletterande tjänsterna. Så att, det innebär att det är fler och fler arbetsgivare som använder sig av olika former av tester för att kunna bedöma inlärningsförmåga och allmän intelligens till exempel. De här klassiska IQ-testerna som man får göra. Som man utvärderar en persons verbala, spatiala och numeriska intelligens. Eller förmåga kallas det för, eftersom intelligens inte riktigt rumsrent. Och även personlighet då. Och det är för att tester om man har riktig otur. Ja, precis. Men de görs ju på ett annat sätt ofta. Och alltså de här man liksom identifierar, vare sig någon har en högriskpersonlighet, de är inte så vanliga. De förekommer ofta i högriskbranscher som säkerhetsbransch och militär och liknande. Det kommer inte vara relevant för majoriteten av befolkningen. Men det som kan ske, det är att man använder AI för att ta reda på mer om en persons bakgrund. Och då för att bedöma vare sig det förekommer risker. Det är motsvarigheten till arbetsgivare som kräver utdrag ur polisregistret när det egentligen inte finns anledning till det. Det finns ju ett antal branscher där det är liksom fullt legitimt att begära det. Till exempel om man ska jobba på en förskola. Men kanske inte om man ska jobba som städare på ett varulager. Det beror ju på vad för varor som lagras, skulle jag vilja säga. Det är sant. Det har du helt rätt i, Otto. Det beror helt på vad det är för varor som lagras där. Men min poäng är att det här kan bli ett sätt för en riskaversiv arbetsgivare att försöka så att säga, minska sina egna risker. Och det som sker då är att man skjuter undan alla med icke-normativa antingen beteendemönster
eller sociala tecken. Jag menar, om du, beroende på vad du har på din Facebook-profil eller vad du har för ja, för hobby. Alltså, om det är någonting som inte faller in i den allmänna bilden av vad som är normalt, så blir du bortsorterad. Och det här ska man ju komma ihåg. Alltså för er som tänker först, jag vet att vi har en del Sveriges här i chatten som inte tycker att man ska kunna ta bort bilder och namn på folk. För då får ju inte arbets... Då handlar det helt plötsligt om att inte arbetsgivaren får välja. Men vad vi pratar här är alltså om att du blir åsiktsregistrerad. Och till exempel sådana här Sveriges-grejer. Det passar inte in i de flesta bolagen. Därför det, ni har svårare att samarbeta internationellt. Till exempel. Precis. Det skulle man mena då. Så den typen av åsikt går bort direkt liksom. Och då scourgar man alltså internet helt automatiskt och tar reda på det här och ger en profil till er. Och det kan ju... Det är det problematiska, att det är diskriminering mot vita män om man inte får visa namn och bild. Det finns en lite större bild att ta hänsyn till. Ja, alltså det kan ju, alltså det finns ju sätt som det kan ske på också. Även om det kanske rent statistiskt inte är lika vanligt i dagsläget. Nej, jag menar om man speciellt om man anonymiserar ansökningar så är det ju inte. Jo, precis. Som en del av den processen. Inte kvotering är en helt annan fråga som är. Jag precis. Det. Men i det här fallet så är det ju specifikt inte. Är det specifikt anonymiserat från sådana. Och det är för att minska mängden fördomar eller som spelar in i processen. Mm. För alla de är ju helt subjektiva, helt beroende av varje individs bakgrund och erfarenheter. Mm. Och jag tror, ja men det finns någonting här. Och bara för att liksom, rent politiskt, då, vad är det man skulle kunna göra för att både underlätta och möjliggöra för enklare rekrytering, men även också se till så att man faktiskt bygger... Kanske, alltså se till så att man tar bort de värsta effekterna av det här. Alltså de möjliga negativa effekterna. Jag tror en del av problemet i att diskutera det är att vi idag inte riktigt vet. Alltså vi känner inte till alla negativa effekter ännu. Jag menar, det finns gott om anekdoter och statistik som visar att när man filtrerar kandidater genom såna här kompetenstester och liknande så får fler personer som är kvalificerade jobb, alltså rätt jobb än om man inte använder dem. Men alla de som jag har läst har ju publicerats av företag som specialiserar sig på såna här undersökningar. Och att sälja såna lösningar. Ja, precis. Så det är ju lite svårt att avgöra hur mycket så att säga, objektiv sanning det är det förekommer i det. Jag tror definitivt det kan hjälpa i vissa fall. Men det är väldigt lätt att arbetsgivaren också faller in i en vana att liksom, ja, men vi litar helt på det här digitala systemet för våra rekryteringar. Det blir säkert jättebra. Alltså alla de här, det måste finnas någon form av, alltså jag vill ogärna säga standardisering. För då kan vi liksom inte, om allting ska vara likadant så kan vi ju inte ha någon innovation. Men att det bör finnas ett visst antal kriterier som de här måste uppfylla. Och som de kan utvärderas mot. Så att man objektivt, till exempel om ett storbolag eller en myndighet bestämmer sig för att använda de här verktygen. Så att man i efterhand kan gå in och utvärdera och ställa till svars när man har till exempel köpt in ett dåligt sånt program.
Men om man, här finns det ju så jäkla många saker. Alltså det tar upp väldigt mycket av det som vi pratar ganska mycket om. Mm. Att det är väldigt viktigt att man förstår den nya affärsverkligheten. De nya verktyg som nu byggs. Och att man även från ett politiskt håll är medveten, undersöker inte minst om AI-utvecklingen just nu. Som kan leda till att, alltså, som just om den inte undersöks, utvärderas och även stöts upp och man funderar kring regleringen kring, kan komma att bli ett extremt problematiskt verktyg för ett land till exempel. Den kan visa sig vara bra för ett globalt storföretag, men förskräckligt illa för länder och de som vill jobba där. Det finns ju en annan grej som, nu kanske jag bara skjuter in någonting annat här, men det handlar just om den här globala arbetsmarknaden. Mm. Och kanske i vissa fall bristen och förståelsen på den. Men att ta ett exempel. Här sitter vi och nu streamar vi för sig på svenska. Och då är det ganska enkelt. Men jag menar, väldigt många idag jobbar ju på helt annat sätt. Jag menar, som du också gjort, på en global arbetsmarknad. Och hur man kan göra det enkelt för folk. Att både göra rätt för sig själva. Men också göra det enkelt att vara en del. Att kunna ta ett jobb som ligger helt utanför Sverige. Och det är ju, det finns ju en del lösningar idag för det, men jag tycker ärligt talat att de är helt värdelösa. Arbetsförmedlingen och EU har ju de här US-programmen som är till för att utbyta arbetsmöjligheter mellan länder och för att alltså personer som söker jobb ska kunna ta sig lätt till ett land där det finns jobb och så vidare. Men alla de här förutsätter att man har kommit så pass långt i processen att man ett, vet vad det är för jobb man vill ha, två, faktiskt har fått ett jobberbjudande och tre, att intervjun sker fysiskt. För alltså nu sker ju intervjuer digitalt. Och ända sedan jag började jobba som digital nomad eller vara digital nomad, så har alla mina digital nomadjobb haft intervjuerna online. Och det är helt andra förutsättningar än när du sitter face to face med någon. Och för här är bara för att liksom prata lite grann om det också, för jag menar, den traditionella synen av arbetare, och det här ska vi gå in och prata om, är ju någon som jobbar fysiskt i någon fabrik. Men den, eller går och liksom jobbar kanske som busschaufför eller jobbar som sådana här saker. Många av de jobben är ju på väg att trängas ut ännu mer och bli ännu mindre. Ja. Men kanske väldigt många arbetare idag sitter framför datorn. De är ganska små. Kuggar i stora, stora, stora maskiner där man sitter och kodar på sin egen lilla grej. Eller även kanske sitter och gör designer eller trycker ut olika bloggposter för tidningar liksom, som en liten maskin. Och nu börjar du komma in på någonting som är riktigt spännande här. Och det här är ju... det finns en ännu lägre nivå än att till exempel jobba på en liksom... content factory. Det finns idag motsvarande onlinejobb eller motsvarande digitala arbeten som tidigare generationers fabriksarbetare. Och då pratar vi om jobb som till exempel sökmotorsanalytiker. Och då menar jag inte search engine optimization, alltså SEO-optimering. Utan då menar jag någon som inte gör annat än att skriva in ord i sökmotorer och notera resultaten för att de sen ska matas in i en AI. Det finns massor med företag som erbjuder den här typen av arbete. Och det enda som krävs där är att du liksom, att du kan skriva på en dator och att du kan använda Google. Jag tycker att det här är
den här man på många sätt har man missat, tycker jag. Dels att, jag menar, att vi har haft en själva fabriksarbetet har ju först flyttat utomlands och sen blivit maskinellt. Eller fortsatt den. Ja. Och den accelererar ju ännu snabbare nu än någonsin. Men också just att... Ja, det finns ju, alltså det här som kallas för lights off fabriker, alltså där det inte finns några människor överhuvudtaget. Utöver de som kommer in för att liksom sköta underhåll. Mm. Och för det här, och jag tror att under liksom, om man ska titta framåt, så tror jag att det kommer finnas, alltså just den här breda arbetaren, du kan ju ha fått utbildning på universitetet, men du har svårt att hitta, alltså man jobbar ändå som en kugge i ett hjul i det traditionella arbetarsystemet. Du kanske inte heller ens jobbar på ett kontor längre, men du jobbar som sagt runt hela världen och kan jobba på en global arbetsmarknad, men ofta med ännu färre rättigheter och ganska ofta ännu färre möjligheter. Ja, alltså det där kan variera ganska mycket, men generellt så är ju det här det som är en del av gig-ekonomin. Och egentligen kanske det som skulle kunna anses vara dess negativa skuggsida. Och där, alltså där har då alla de här människorna som får de här, vad jag anser var liksom dagens motsvarighet till den billiga fabriksarbetaren, alltså för arbetsgivaren billig då. Och det är ofta studenter, arbetslösa, pensionärer som får de här uppdragen. Och det här är också exempel på arbetare som bakgrundskontrolleras för att se om de finns med på någon lista över sanktionerade personer eller brottslingar, dömda terrorister och så vidare. Och det är för att fler och fler företag idag börjar ju omfattas av regler kring att man måste förhindra att man ger pengar till kriminella brottsorganisationer och terrorister. Och det enklaste sättet att göra det på, det är att kolla om någons namn stämmer överens med namnet på en dömd person. Mm. I Sverige så har vi ganska tuffa regler kring det här. Men utomlands, här är det fritt fram ofta. Mm. Så om du inte får jobb i Sverige, om du liksom inte får det stöd du behöver från Arbetsförmedlingen för att du ska kunna få ett jobb, och du söker dig till de här företagen, för att du ska kunna få ditt jobb så måste du ge dem tillstånd och kolla alla de här grejerna på dig. Och det skapar en olustighet liksom, tycker jag. Det innebär att av de som skjuts bort från arbetsmarknaden så kan de bli tvungna att låta sig övervakas av företag och myndigheter i länder man liksom inte har någon kontroll över. Nej. Och ofta så är det ju liksom, jag menar, ofta har ju många samma namn. Jag menar, ta en Erik Eriksson. Säg att du har en Erik Eriksson som är dömd för att ha försökt att spränga, jag vet inte, spränga någon fritidsgård liksom i någon liten stad någonstans. Då kommer den matchas, den här Erik Eriksson som faktiskt höll på med något oschysst. Det kommer resultera i att alla Erik Eriksson får matchas mot det namnet. Och då kommer arbetsgivarna antingen
Eller i det här fallet företaget som anställer en frilansare, för det är tekniskt sett vad man får bli. Sortera bort dem. För att antingen så måste man göra fördjupade undersökningar, eller så tar man liksom risken att man får in någon som inte är lämplig. Mm. Och det kan man ju liksom ifrågasätta om det är den utvecklingen vi vill ha. Ja, nej, men för att du pekar ju här på ett problem som är det att, men också som är så här, vi har en groteskt hög arbetslöshet i Sverige. Alltså den faktiska. Så det är väldigt många som är arbetspolitiska åtgärder. Många av de här människorna får inte hjälp, kan inte få hjälp i tid och tvingas ju ut på en internationell arbetsmarknad där man har ännu mindre att säga till om. Och den allmänna okunskapen kanske om det läget och hur man försöker läsa det och tänka på, tycker jag, håller jag med om, är ju... Alltså det saknas verkligen, och det är synd att det gör det, därför att det är liksom som att vi lever fortfarande... Vi lever liksom i en värld där vi bråkar om LAS. Som att inte LAS har försvunnit för länge sedan. Jag menar, för väldigt, väldigt många människor är det gig-ekonomin som gäller. Att kunna ha en fast anställning, det är liksom... Det blir nästan omöjligt. Alltså, att ens kunna tänka sig det. Och så många bolag kan gå runt om lagarna i Sverige, men naturligtvis även globalt också. Ja, att... men det finns ju också saker som man inte tänker på i Sverige, till exempel att vi inte har någon lag om minimilön. Mm. Som många andra länder har, som kräver att i lag att det ska finnas en skälig ersättning för arbete. I Sverige har vi ju våra fackförbund som tar över den rollen. Mm. Så att det sker via förhandling. Och då har vi inte den här problematiken på det sättet. Men om du har en arbetsgivare som inte är fack, alltså, som inte är kopplad till något fack, då kan det vara svårare att få dem att höja lönerna. Mm. Men som sagt, det finns ju mycket mer än så att prata om här. Och jag vill inte verka allt för negativ kring det här med att arbeta för internationella bolag heller. Det finns ett så att säga bottenskrap som är väldigt stort och gör det möjligt för väldigt många som annars inte skulle kunna få någon liksom inkomstgenererande sysselsättning överhuvudtaget. Mm. Men, nej, men det är till en kostnad ändå. Mm, ja, absolut. Ja, nej, men det är ju jätteviktigt. Alltså, var framför allt det här och vad vi skulle kunna nörda i ännu mer, alltså i detalj någon annan gång, är ju just verklighet. Lite prata om hur det är. Därför att det finns en internationell värld som inte riktigt hanteras. Alltså det finns en slags verklighet för väldigt många människor som inte riktigt reflekteras eller ens verkar finnas tilltänkt att den finns från ett centralt håll. Och nästan en motvilja till att ens vilja se det som ett problem. Jag menar, vi brukar alltid prata om statarjävlar här. Men det är ju just, jag menar, på många sätt är det en hel del människor som lever moderna statarliv. Mm. Där man just lever från månad till månad. Man vet inte om man kommer riktigt kunna ha råd med hyran nästa månad eller inte. Man har väldigt lite, man har väldigt liten rätt att hävda sig mot sin arbetsgivare av olika skäl. Och jag menar, och det låtsas det ibland, alltså ibland tror jag att man inte heller vill se det. Det är ju en effekt också av en global arbetsmarknad som är på väg hit, och antingen så vill vi säga så här, vi ska inte vara del av den, vi ska låsa alla murar och så ska vi liksom, eller så tror jag att man måste verkligen förbereda sig på att vara en del av den, att kunna konkurrera i den och att ta tag i den. Jag tror det där är någonting som faktiskt inte går att värja sig mot. Det kommer på ett eller annat sätt. Alltså vill man verkligen skydda sig mot det eller värja sig mot det, då måste man stänga av internet. Mm. Det är liksom inte en hållbar lösning, utan
Ja, men det är ju det här, får jag bara säga det, man måste lära sig arbeta med. Ja, men jag menar, det verkar ju lite grann vara så att strategin som man har är snarare att stänga av internet än vad det är att faktiskt alltså det är ju lite, verkar ju vara, om man tittar på sista året bara, i hur man jobbar med att försöka på olika sätt kring, alltså med terrorlagar, med FRA-lagar och så vidare och så vidare, där man verkar vara mer intresserad av att bygga just ett övervakningssamhälle, men ofta till hjälp av de storbolagen som redan finns. Alltså ja, det är ofta inte... Det är återigen det här jag pratade om tidigare, om riskaversion. Alltså det här är väldigt vanligt förekommande i länder som Tyskland, Sverige, Norge, alltså stora delar av norra Europa. Om man ser till länder som, ja, länderna kring Medelhavet, Indien och till viss del även Kina, så har du lite högre tolerans för kaos. Om någon av er som tittar eller lyssnar eller presenterar har varit i Indien, på Malta, någon av de här länderna, så kommer ni förstå vad jag menar. Men just det här att allting behöver kanske inte vara helt rätt varje gång. Allting behöver kanske inte vara perfekt. Medan vi i Sverige är livrädda för att göra fel. Vi är livrädda för att anställa fel person. Vi är livrädda för att... Jag försov oss. Ja, precis. Haha! Ja, jo, jag förstår den piken. Tack. Gick inte obemärkt förbi. Tack, Otto. Nej, jag är himla ledsen för det. Jag misstänker lite... Nej, det är ingen fara. Uttorkning har med det att göra. Men oavsett, det är sånt som händer ibland. Men alltså, det är väldigt lätt för den här riskaversiva tendensen att resultera i att man vill ha någonting som gör att man kan känna sig så säker det bara går på att det blir rätt. Och då är det väldigt lätt att man vänder sig till en teknisk lösning. För när det är en teknisk lösning, då behöver man inte tänka själv eller ta ansvar. Utan då är det maskinens fel om det är något som går fel. Mm. Och det finns en viss trygghet i det. Det blir liksom en slags... Vad ska man säga, paralys. Alltså, det gör att man ofta är väldigt motiverad att implementera de här lösningarna, men inte är speciellt motiverad att se till att de faktiskt fungerar ordentligt. Jag har sett det här i liksom många olika scenarier där man har haft en väldig övertro på tekniken man implementerar. För alternativet är att man måste anställa 10 gånger fler människor än man redan har gjort. Och det anser man sig inte ha råd med. Mm. Nej. Nej, men det är spännande. Om man tänker så här, ska man liksom tänker så här, i förlängningen liksom, om man skulle gissa, vilka trender är det som håller liksom 10-20 år in i framtiden? Hur väl förberedda är vi idag för en digital marknad, för en antagligen fortsatt en digital arbetsmarknad. Ja. Alltså jag tror det handlar inte bara om den digitala arbetsmarknaden, utan den digitala arbetsmarknaden kommer att vara ett växande område även i framtiden. Men jag tror mycket, ja, det kommer också handla om mer av en sammansmältning av alltså både mer vardagliga jobb, alltså
Jag tänker i första hand white collar jobb som revision och utveckling och liknande, men även arbeten som ligger längre ner i kedjan, så att säga. Att man kan liksom, där man tidigare har outsourcat liksom fabrikstillverkningen, så börjar man nu outsourca så att säga de mer intellektuella delarna. Och där spelar inte gränser lika mycket roll längre. Mm. Och det finns stora fördelar i det. Dels därför att det öppnar upp många möjligheter. Jag menar, under pandemin så har ju väldigt många jobbat på distans. Och det har ju blivit mer acceptabelt nu. Mm. Att man gör så. Så det är en det här som tidigare var liksom lite exklusivt eller lite excentriskt att vara digital nomad. Det kommer ju vara betydligt mer normaliserat i framtiden. Och på ställen som Malta så sker det mycket forskning, det sker mycket initiativ kring det just nu, där man försöker hitta sätt att liksom göra Malta till en slags digital nomad stad. Liksom. Ja, precis. Ja! Digital nomadstad. För att många av dem som har de här jobben, de här remote-jobben, de har ju ganska bra lön. Och man kan leva ganska gott på Malta med en genomsnittlig svensk lön. Mm. Men för att liksom återgå till Sverige och påverkan som det har. Det är ju dels att man lätt glömmer att det här gäller bara de som har förmågan att vara digitala. De som inte klarar av att jobba digitalt, de får inte längre bottenskrapet. Det finns liksom ingenting för dem att få. Nej. För alla de jobben, de kommer automatiseras bort. Men, och jag skulle nästan mena att det är värre än så, alltså på ett sätt. Och det där pratar vi om, alltså globala företag, alltså skolorna i Sverige är inte jätteimponerade. Alltså det är fortfarande bra att vara svensk, men jag menar, även nu börjar vi se... Ja, men det är bättre att vara finsk nu, om vi ska prata utbildning. Ja, och det är också så här, jag menar, om man ska man köra spetskompetensen så är det ganska få svenskar. Och det är ju också det att även digitala jobb försvinner. Alltså, väldigt många digitala jobb står också inför att kunna bli helt automatiserad. Det är bara en tidsfråga egentligen. Så är det ju hög efterfrågan på de personer som egentligen bara genererar data för AI. Men än så länge så finns de jobben, och väldigt många av dem. Och det kan räcka för att en person som idag är arbetslös ska kunna skapa sig en tillräckligt stabil tillvaro för att sen kunna gå vidare till antingen ett arbete eller någon form av sysselsättning som genererar inkomst. Och där kommer även utbildning in. För det finns många företag nu och även ideella verksamheter som utbildar i digitala kompetenser. Du behöver till exempel inte idag betala någonting för att lära dig systemvetenskap. Men du måste veta vart du ska vända dig för att kunna studera den kunskapen på egen hand. Ja, men exakt. Men vi håller på med e-learning. Och det är bara att titta på sajter som... Otto sa någonting där. Nej, det var Aydin. Hej. Aydin. Jag har en fråga, jag vet inte. Jag har varit och lagat mat lite grann här nu och försökt lyssna med. Så jag vet inte om jag har hängt med om det jag har liksom pratat om tidigare. Men jag tänker, jag vill ändå ha med någon som dig, Sara. Har det varit intressant att höra din
om du fick liksom en kristallkula och titta fram liksom. Du har gjort lite spaningar här, men liksom, mm. vad tror du komma skall nu efter coronat, när väldigt många har haft liksom kontorsjobb men har kunnat jobba på distans? Hur tror du det liksom påverkar arbetsmarknaden och liksom kontorslandskapen i stort? Och liksom? Ja, alltså jag skulle nog säga så här. Alltså, de som kommer att ha fördelarna i framtiden, det är samma människor som hade fördelar nu. Och det är de som är mobila. Och de som är snabba på att anpassa sig. Och de som har den digitala kompetensen. Det kommer vara framtidens, vad ska man säga, överklass. Även om de idag inte är någon överklass i traditionell mening. Men det är de människorna som kommer ha val i livet. De som jobbar med ett enbart fysiskt jobb, de kommer vara beroende av sina arbetsgivare. De som har, de som inte har någon möjlighet att flytta på sig, de kommer inte kunna komma undan de konsekvenser som kommer i framtiden, eller de olika saker som kan hända i framtiden. Oavsett om det är en till pandemi eller någon form av större naturkatastrof, krigföring eller ja, bara något så enkelt som en dålig ekonomi i landet. De som kommer ha val, de som kan flytta på sig, de som inte är beroende av att vara på en plats, de kanske inte är de rikaste, kanske inte kommer vara det i framtiden, men det är de som kommer kunna bibehålla sina inkomstflöden. Och nu menar du bland arbetare, alltså jag är lite, man skulle vilja säga så här, det här, nu pratar vi bara bland arbetare. Det är de egentligen de enda som arbetar och inte äger kapital som kommer kunna ha någon chans att överhuvudtaget bestämma om sitt eget liv. Ja, alltså de som äger kapital, beroende på vilket kapital det är, kommer fortfarande ha fördelar. Men bara för att du äger fabriken, i framtiden kommer inte det betyda att du automatiskt har liksom en möjlighet att klara dig ur vissa besvärligheter. Jag menar, om vi tittar till till krisen vi har idag, pandemikrisen, de översta procenten, de rikaste 10%, de har ju bara blivit rikare. Just för att de har använt sig av olika metoder för att skydda sina finanser och för att kunna flytta på sina finanser. De är väldigt rörliga. Ja, alltså kort och gott, de behöver ju inte riktigt betala skatt. Och samtidigt så har de ju fått förmågan. Det är inte bara det. De kan ju ta lån mycket tidigare också. Det är ofta dit pengarna direkt går. Det är ju en slags någonstans samarbete, får man väl ändå säga, med politiken. Ja, alltså det här är ju precis sånt som jag sitter och undersöker dagarna i ända. Företag som har olika former av det vi på engelska kallar för shell companies, alltså skalbolag och komplexa strukturer, till exempel där du har ett företag som är registrerat registrerat i Malta, ägt av företag registrerade i Karibien,
som sedan ägs av en svensk som säljer tjänster via det första bolaget till svenska storbolag. Mm. Men det kostar inte speciellt mycket att sätta ihop en sån här struktur. Det är lite det jag försöker komma fram till också. Liksom. Kan du starta ett svenskt bolag, alltså ett svenskt aktiebolag? Då är det billigare att skapa den här, den här skalbolagsstrukturen som jag precis nämnde. Mm. Men menar, någonstans där måste vi också se det som ett problem. Som ett problem. Alltså, jag vet inte heller om man kan se det som, som en lösning. Jag menar, det är absolut ingen lösning på problemet. Men det är ju en lösning för individen som vill slippa problemet. Ja, och om problemet i det här fallet heter att betala skatt. Alltså. Ja. Ja. Det är ju men där liksom... Alltså, men det som jag tror det som är grejen är ju bara att det blir ju allting blir helt enkelt globalt, och den här kunskapen och vetskapen ens överhuvudtaget om att det sker och hur det görs blir ju viktig. Och jag alltså det som jag är orolig för är att man går in i en ny värld. Man går in i en global värld utan och en informationsvärld utan överhuvudtaget vara förberedd på vad det innebär. Man ser liksom en arbetare som får sina förutsättningar försämrade år efter år efter år efter år. Men är vi inte där redan? Vi är där redan. Vi har varit där länge. Vi har varit där i 30 år nu. Men det accelererar. Idag så är en arbetare inte längre det en arbetare brukade vara. Nej. Alltså när man pratar om en arbetare, då menar man det som en arbetare var för kanske 50 år sedan. Mm. En arbetare idag... alltså det är inte många som har arbetarjobb, alltså där man jobbar i en fabrik och bygger ihop bildelar till exempel. Nej. Så mycket alltså, av det konsult är ju arbetare, säljer ju sitt arbete till företag. Vi skulle ha en diskussion om just definitionen, vad är en arbetare? Jag kan säga att när vi pratar om arbetare normalt i alla fall. Ja. Så menar vi nog folk, om du inte kan överleva på ditt kapital så, och du måste överleva genom att sälja ditt arbete i stort sett. Mm. Alltså, det är ju den absolut bredaste definitionen. Mm. Ja, det finns en ganska bra definition som vi pratade lite grann om där. Det innefattar i korta drag, vi kan gå in på den lite senare, men i korta drag så innefattar den ju det här att du ska sakna makt över din arbetssituation. Det vill säga du ska vara lätt utbytbar till exempel, att du kanske inte har en spetskompetens. Men också att du inte har så mycket inflytande över hur arbetet sköts eller dina arbetsvillkor. Mm. Så det spelar ingen roll om du jobbar på ett kontor eller på ett callcenter eller som digital nomad. Där har du kanske lite mer inflytande, men det är inte säkert att du har inflytande över hur företaget jobbar. Precis. Alltså, den definitionen tycker jag är bättre. Ja, nej, men jag tycker definitivt den är lite mer relevant idag, i dagsläget. För alltså, du kan ha folk som äger kapitalet idag. Men som sitter helt fast för att marknaden inte är där de vill ha den. Det vill säga, du kan inte kapitalisera på ditt kapital. Men om du behöver jobba så är det ju en arbetare. Liksom. Du förstår vad jag menar. Alltså, kostar. För jag tycker den definitionen blir bredare. Det kanske är mer proletär, alltså, oavsett vad. Jag ser ju så här, om du inte har val, alltså, säg att du måste helt enkelt arbeta. Men om du inte kan, det kan ju vara så att du inte har tillgång till ditt kapital, men nu måste du jobba. Eller sälja av någonting. Du måste ju ha kapital. Men jag menar, i de fallen, även om det kan vara så är det ju då en arbetare, eller åtminstone får du sälja din tid eller pengar. Men alltså, det är ju också det att det finns... Hur blir det då? Om vi ser det här som att äga kapital. Jag menar, det är ju väldigt många som äger till exempel kryptovaluta. Men jag menar, de äger av kapitalet. För de har ju möjligheten att sälja av lite och investera lite här och var. Behöver du vara en löntagare för att överleva?
Det finns ett, där tror jag att det finns en möjlig framtida sätt att se på den verkligt breda rörelsen. Därför det är ganska många som aldrig behöver göra annat än att äga idag. Och det är ganska många av dem. Och de äger ganska mycket av världen. Och den accelereringen av det kapitalet och den sammanslagningen av stora marknader där du har färre och färre, större och större spelare. Där tror jag att det finns ett ganska gemensamt intresse hos väldigt många människor, även om du känner att du har valfrihet i ditt eget liv och kanske tjänar x antal, till och med 100 000 i månaden, så kan du även ha ett kanske mer gemensamt i vissa fall med någon som är en digital nomad än vad du med nödvändighet har med de som tjänar 1 miljon i minuten. Liksom på kapital. Ja, alltså det är ju... Ja. Men... jag tror det kommer variera väldigt mycket beroende på var man befinner sig också. Jag menar, det funkar lite annorlunda i Asien jämfört med Europa till exempel. Men det är definitivt ett spännande område och jag tror någonting som man skulle kunna dedikera en betydligt längre tid till. Mm. Ja, vi gled in i det här, för jag vet att vi ska prata om det här mer sen nämligen. Men det är definitivt ett intressant ämne. Får jag ställa en följdfråga på apropå det jag pratade om tidigare? Mm. Absolut. Jag vill ändå liksom hålla fast vid liksom, så här, det är hemskt allt möjligt. Med coronapandemin och behöver liksom inte gå in på det, men liksom en positiv grej som om jag ska liksom kolla in i en jävla kristallkula som jag tror skulle kunna komma från där, och jag skulle vilja liksom höra vad du har att säga om det, Sara, som ändå bevakar ekonomisk politiska frågor mer än vad jag gör, är att jag tror att liksom alla kontorister. Mm. Jag bor i Stockholm, men jag kan tänka mig att så ser det här. Det är samma mönster i alla liksom städer. Ja. Där det är liksom kontorsarbetare och man behöver inte vara på kontoret. Man kan jobba hemifrån. Arbetarna har, där de flesta är kanske anslutna till någon fack. Mm. Har fått någon peng för att köpa hem eller låna hem kontorsmaterial. Det funkar sig sådär, men... Det finns någon slags lösning av det hela. Ja. Och man jobbar hemifrån helt enkelt. Ja. Min spaning är denna. Att jag tror när liksom pandemin börjar lätta. Eller restriktionerna från pandemin börjar lätta. Mm. Jag tror inte att kontoren kommer gå tillbaka till samma tänk med kontorslandskapen. Det kommer liksom påverka arbetsmarknaden på så sätt där... Folk kan bosätta sig mer där man vill bo och jobba på distans. Ja. Och det tror jag får ju stora ekonomiska konsekvenser. Ja, det får det. Alltså, dels så får du ju konsekvensen av att du får lön i en valuta och du använder den lönen på en annan plats, kanske där levnadskostnaderna är lägre. Just det. Jag menar, jag har ungefär samma lön på Malta som jag hade i Sverige. Men levnadskostnaderna är ju löjligt mycket lägre. Alltså visst, det finns andra länder i EU inom EU där det är billigare att leva. Men i förhållande till vad saker kostade i Sverige så är det mycket billigare. Så då blir ju frågan, och jag tror att vi återgår lite till det här jag nämnde om att när man kan flytta på sig, när man kan vara mobil, så har man betydligt mer makt över sin tillvaro. Att man har, för då kan du jobba för den här arbetsgivaren du hade innan som gav dig en skitlön. Och så flyttar du bara på dig till en plats där den skitlönen inte är en skitlön längre. Fast jag tycker att den lösningen tappar ju hela solidaritetstanken. Absolut. Alltså, de det är inte bara som det. Har möjligheten att flytta på sig
kan göra det. Och alla har inte det. Du kan ha familj, nej, du precis. Kan ha sjukdomar. Eller så här. Och det är därför jag säger att det blir framtidens överklass. Mm. Mm. De personerna som kan flytta på sig, de som har den möjligheten, det kommer att bli framtidens överklass. För de kan, alltså de kan få kontroll, eller de har makt över sin tillvaro. Även om de på pappret inte skiljer sig speciellt mycket från alla andra. Men är det verkligen framtidens överklass? Det är inte det vad överklassen alltid har varit? Det har väl alltid varit så att överklassen är de som har haft utrymme både att röra sig i världen, att kunna välja var de jobbar med, vad de jobbar med. Jag tänker att det är precis samma överklass. Det är inte så att vi kommer att få det är inte så att vi kommer att få en stor framväxande. Alla kan inte bli Mark Zuckerberg. Liksom. Alltså, nej, precis. Det känns som att skillnaden är idag att du behöver inte vara Mark Zuckerberg för att kunna leva så här. Nej, men du måste ju fortfarande ha... Alltså för det första så måste du ha ett kapital. Du behöver inte nödvändigtvis ha kapital. Nej, du behöver inget kapital alls. Men det är också det finns också en klassfråga i att ha... Att överhuvudtaget föreställa sig det här är liksom en klassskillnad. Att kanske vara absolut. Bekväm med att resa till andra länder. Kommer du från, är du en person som har vuxit upp i en fattig familj och aldrig varit på semester i massa olika länder, så kommer du ju ha betydligt svårare att ens föreställa dig det här som en lösning. Eller, du absolut, kanske har och det bidrar ju till att personer som är i den situationen blir kvar. Mm. Eller liksom inte får möjlighet att påverka sin tillvaro. Och då menar jag inte bara på så vis att de inte kan flytta på sig. Jag menar, ens föreställning om vilka möjligheter som finns är ju helt beroende av vad du har blivit exponerad för. Jag har ju haft lyxen att kunna se stora delar av världen tidigt i mitt liv. När jag hade varit digital nomad i något år så begrep jag helt plötsligt att det liksom, jag kan ta mig var som helst. Det är liksom, jag behöver inte vara beroende av en plats. Det kommer vara lite krångligt att flytta på mig, men jag kan flytta på mig dit det finns arbetstillfällen. Jag kan alltid hitta någonting. Och det är en helsikes frihetskänsla. Men jag är säker på att det finns folk här i, kan man säga, här i studion som både tjänar mer än mig och som har mer kapital än mig. Jag undrar vem det är. Inte jag. Jag vill spinna vidare på det Myra sa. Alltså, jag ser framför mig, alltså apropå nu har jag pratat om det liksom ett tag, men liksom det som har hänt nu med corona. Jag tror definitivt det kommer, min kristallkula säger att företag kommer anamma det tänket i framtiden. Man kommer inte, jag tror jag har helt rätt i det. De här företagen kommer inte ha liksom stora kontorskomplex mitt i centrala Stockholm. De kommer frigöras, det kommer kunna bli kommers eller bostäder eller någonting annat. Någonting mer samhällsnyttigt än kontorsplats. Samtidigt så kommer de som jobbar på de här kontorerna kunna flytta. Alltså alla vi har väl rest i Sverige. Och en är från en mindre stad, ni har rest till större städer, och en är från... en storstad, så har ni förhoppningsvis varit i en mindre stad eller ort. Och det är jävla prisskillnader. Men där får du ju samma effekt. En Stockholmslön. En kontorist, Stockholmslön. Jävlar vad långt det räcker om du är ute på landsbygden. Ja. Och det är samma sak. Det är samma fenomen. Ja, och det är ju en styrka med det här. Vi har ju pratat lite om det. Att det kan ju vara ett skitbra sätt att decentralisera en massa saker och kanske också lösa ett annat problem som slår mig, som är att
det är ju inte så, alla kan inte vara digitala nomader. Liksom. Vi kommer att behöva en arbetsstyrka som består till majoriteten av typ vård- och omsorgsyrken och sånt där. Mm. Som inte kan flytta, ja det kan man väl, men vi kommer behöva även ja, sjuksköterskor i Sverige. Att, liksom. Tänk på att inte fastna i idén om att vara digital nomad bara handlar om att man flyttar till ett annat land. Nej, men alltså även städer kan... tänker jag. Att du uppväger det lite grann, därför att om människor kan flytta till Flen och jobba därifrån istället för att jobba från Stockholm, så är det klart att det hjälper ju alla människor som jobbar i handel eller jobbar i vården eller vad det nu kan vara, som inte har möjligheterna att flytta runt. Ja. När man ändå pratar om till exempel löneskillnader i olika regioner, det är också sannolikt att vi kommer få se en tillplattning av lönemarknaden mellan olika regioner, eftersom att många som är på landsbygden kommer kunna börja anställas i Stockholmsföretag och många stockholmare kanske flyttar ut. Så då kanske det blir, jag vet inte, men det kanske blir svårare då för stockholmare att jag vet inte, men det kanske sig. Vad sa du? Det är jag vet inte om man skulle säga hävda sig, men det är fortfarande alltså, det är fortfarande, alltså, jag har ju jobbat på landsbygden och bott på landsbygden länge liksom, men det jag ser där, det är ju att de här små företagen på landsbygden tvingas betala mer för att arbetskraften finns i Stockholm. Men de som fortfarande bor i Stockholm skulle kunna flytta ut till landsbygden, gör det i alla fall inte för att de har sitt nätverk där. De har sina vänner i Stockholm, de har sina kontakter där. Det är många som inte är villiga att flytta ut just på grund av det. Där har du en utmaning också. Mm. Ja, det känns som att vi kommer att liksom behöva måla om en massa definitioner och en massa lösningar ganska snart. Det är ju, vi pratar ju mycket om det. I sista sekund. Verkligen, det känns som att det kommer att bli... det känns som att man kommer att bli tagen på sängen, hur det än blir. Alltså, jag tror det finns väldigt mycket fördelar. Men jag tror det kommer behövas en del kulturella förändringar. Och, alltså... Min uppfattning är lite att i Sverige så har vi liksom en tendens att vara väldigt envisa. När det sker en utveckling, när det sker en trend att göra någonting som för att förbättra saker, så är vi jäkligt envisa fram tills vi alla beslutar oss för att faktiskt genomföra förändringen. Sen genomför vi förändringen. Och sen är vi alla skitenvisa med att fortsätta vara på det sättet. Mm. Så att det kommer säkert ske något liknande här. Ja, kulturförändringar tar ju väl tid. Det är ju verkligen. Men jag tänker också så här, en sak som skrämmer mig lite med den här visionen, det är ju att man pratar om det liksom som frihet, så man kan välja bort dåliga saker, man kan välja bort orättvisa arbetsgivare. Alltså jag tycker att det är lite samma argument som används för så här, om din arbetsgivare behandlar dig dåligt, varför byter du bara inte jobb? Så frågan är ju hur man skulle kunna... Ja, men... Det är väl en nackdel att det blir också svårare att ställa krav på arbetsgivarna när du har en global marknad att plocka arbetare ifrån, där man kan säga då att nej, men jag tänker inte betala svenska kollektivavtalsenliga löner, utan jag tänker outsourca det här till ett annat land, eller ja. Vi ser det ju idag redan när man flyttar fabriker och så, och jag tänker att där kan det också bli en du ska söka ett jobb, och så säger din arbetsgivare ja, men vi har inga kontorsplatser, så att du måste kunna jobba hemifrån, och då blir det verkligen en klassfråga, då är det en fråga har du råd att ha ett kontor, har du ett hem liksom, vad fan, det är ju ja. Alltså, men jag menar, det blir ju verkligen, och det är inte bara det. Alltså, det är också det är så här att det kommer inte finnas så många såna här jobb. Det låter som att det kommer bara dyka upp massa, tvärtom, jobben är minskande och kommer fortsätta att vara minskande. Jag menar, jag ser inte hur, alltså många av de här jobben kommer ju fortsätta, så trycket på dem kommer vara ännu högre. Och jag kan säga att jag menar, redan som det är nu,
Alltså det är ju mycket, varför ska vi anställa en designer i Sverige när vi kan ha en på fabriken i Kina? Mm. Obegripligt. Men det är samma som jag nämnde tidigare om att de som inte kan få jobb i Sverige idag, de blir tvungna att acceptera de här avtalen eller uppdragen hos utländska arbetsgivare som inte har samma standard vad gäller till exempel integritet. Mm. Men det är där vi måste jobba och vara förberedda på och försöka utveckla en politik för. Ja, det är det jag tänker, att man behöver ju liksom börja titta på hur ska en arbetsrättslig rörelse se ut i det klimatet. Så här, hur kan vi säkerställa att arbetsgivare, eller att vi inte blir liksom utlämnade, för det är det som arbetsrättsrörelsen är till för. Ja, den är till för att organisera människor. Det känns som att det här kommer att oss mer. Ja, nej men visst. Jag tror definitivt du har rätt där. Och jag tror det finns dock en del utmaningar vad gäller just hur vi definierar arbetare. Mm. Och vi kanske behöver ha en diskussion om det. Ja, och det spelar ju ingen roll för folket som inte får ett jobb. Alltså det spelar ingen roll hur du definierar dem när de sitter där och är fortsatt intvingade på arbetsförmedlingen. Liksom. Absolut. Men det finns en skillnad rent, vad ska man säga, juridiskt för dem. Och det juridiska får konsekvenser. Därför att de som inte kan få jobb, de tvingas ju in i gigekonomin, de tvingas att bli företagare utan att ha nödvändigtvis utbildning, kompetens och resurser som krävs för företagande. Alltså de tvingas till en mindre trygg tillvaro som konsulter och liknande. Ja, om de får jobb alls, ska man väl säga. Men för när de hamnar i den här situationen, då klassas de inte längre som arbetare från ett juridiskt perspektiv. Nu menar jag inte att de inte är det, utan i lagens mening. Förlåt. Ja, ingen fara. I lagens mening så betraktas de inte som arbetare. De betraktas som företagare och behandlas därefter. Mm. Och det där är faktiskt en grej som jag har pratat en del och tänkt på en del också. Att vi behöver, vi har ett litet problem tror jag, att vi har fastnat i tanken om att att företagare är borgare så att säga. Ja. Att vi inte ser att småföretagare eller en, alltså har en enskild firma så är det ju inte en, då är det ju arbetare. Det finns ju faktiskt benämningar för det, även om vi liksom tittar tillbaka och använder så här marxistisk terminologi eller så finns det ju absolut lite nyanser där. Men jag tycker det märks mycket, och det kanske är det socialdemokratiska arvet till viss del, att så här, man sätter ett värde vid att vara arbetare på grund av det solidariska, man jobbar med andra och sådär. Ja. Men det blir lite problematiskt för alla konsulter såklart, som ska då bedömas som att de är samma sak som den som äger IKEA, fast egentligen så är de ganska utlämnade och väldigt ensamma i en konflikt med en arbetsgivare. Ja, och det är ju så det funkar. Och det är ju så det blir. För alla de här företagen, alla de här internationella företagen som jag pratar om och som jag har arbetat för, det finns såklart undantag, men alla de klassar dig som en företagare, oavsett om du har ett företag eller inte. Du förväntas hantera din egen skatt, din egen redovisning och liknande. Och har du någon som är lite grön och kanske inte så jätteerfaren på det området, då är det oerhört lätt att när pengarna kommer in, eftersom de är oskattade, att man glömmer att man måste liksom ta en del av det och betala in arbetsgivaravgifter och skatt och liknande. Mm. Dels så får du ju problemet att säg att du kanske hade en lön på säg 30 euro i timmen. Det kändes kanske som ganska bra. Det är 300 kronor, lite drygt.
i timmen. Mm. Jämfört med noll så var det ju bra liksom. Men det betyder inte att du får 300. Det betyder att du får någonstans närmare 150-170. Och har du inte betalt in det ordentligt, har du inte redovisat det ordentligt, då hamnar du ju liksom då får du problem med Skatteverket. Mm. Och inte bara det kan ju leda till att du får olika former av anmärkningar, olika former av till exempel betalningsanmärkning. Du kan få liksom prick i registret för att du har missat att betala in skatt till vissa datum och sånt. Mm. Och det syns till exempel hos banken. Om du har ett företag och du vill öppna ett nytt konto på en bank eller ta ett lån till ditt företag, det kommer påverka. Mm. Den där pricken du hade, det där misstaget du gjorde när du missade att betala in liksom din arbets eller inte din arbetsgivare, din det kan vara moms, ja, eller det kan vara att du har missat datum och grejer, men liksom det kommer påverka hur du rent privat kan hantera din privatekonomi. Mm. Men jag menar, om man får bara, jag vet inte riktigt om det var, men jag menar, tjänar man 3000, alltså när du försöker bo i Sverige för 3000 i månaden, då tror jag revolutionen har kommit långt innan dess. Jag tror inte pricken i... Alltså det är ju också det här som blir problemet. De extrema klassklyftorna som kan komma med det kommer inte hålla ihop länder. Utan den vi typen kommer ju av... verkligen få U och I-länder på ett annat sätt också, tänker jag. Ja, eller åtminstone länder som går i en nationalfascistisk riktning, just därför att du får en så bred grupp människor som som får det betydligt sämre. Och det, hur man hanterar det, det kommer verkligen vara en utmaning. Så kan man ju säga. Det gäller att inte missa det, för det sker inte snabbt. Det sker inte över en natt. Problemen de har i USA, jag ska inte gå in på det på djupet, men de har ju tagit flera årtionden att utvecklas till den nivå de är idag. Mm. Och här också. Det är ett samspel av flera olika områden. Mm. Ja, vi har ju vissa av problemen redan i Sverige. Absolut. Men alltså vi har vissa statistiska problem med liksom arbetspolitiken som vi behöver göra något åt liksom. Vi har ju en av världens högsta missmatchningar mellan fördelningen av befolkning och fördelning av arbetande befolkning, alltså fördelningen av invånare och deras bakgrunder speglar inte den arbetsföra eller den arbetande befolkningen. Om man ska liksom kortfattat säga vad det innebär, så betyder det att vi har liksom en segregering eller en segregation som innebär att personer med viss bakgrund kan aldrig få de välbetalda jobben. Och vi har ett större problem i Sverige med det än i andra länder, inklusive USA. Jag kan se om jag kan ta fram statistiken för det. Men det har skett en del undersökningar på det området och det ser inte så där jättesnyggt ut. Men oavsett så krävs det mer än att fortsätta i samma spår. Du kan inte ha en politik, en liksom ekonomisk politik och en liksom arbetspolitik som utgår från att vi fortfarande befinner oss i liksom i den alltså, industriekonomi och liksom tjänsteekonomi som vi hade för
30 år sedan. För vi är inte där längre. Liksom, the world has moved on. Ja, nej, precis. Och det är väl det som blir problemet, att världen förändras och vi är inte riktigt med på den banan. Och vi har väl, så här, vi har väl knappt börjat fatta hur vi ska hantera gig-ekonomin till exempel. Ja, alltså det är ju återigen, vi försöker ju idag hantera den som om gigarbetare är småföretagare. Och det funkar inte riktigt så. Alltså vill det sig illa så har du en utnyttjad arbetare i ordets verkliga bemärkelse, där det inte finns något stöd att få. Du kan inte vända dig till ett fack, för du är inte en arbetare i juridisk mening. Nej. Och det finns inget riktigt fackförbund för företagare på det sättet. Det finns grupper som Företagarna och Småföretagarna och liknande, men det är inte samma sak som ett traditionellt fackförbund. Vi får starta ett helt enkelt. Vi får starta ett fackförbund för digitala nomader och konsulter. Alltså det kommer ju behövas troligen på något sätt. Globalt. Ja, absolut. Absolut. Men det är också en intressant fråga, för när allt det här, liksom, när den här globala spelplanen öppnas upp, det är egentligen inte någon ny utveckling. Jag menar, globalisering skedde ju alltså redan för tusentals år sedan, i och med, alltså om vi ska titta på antikens Rom eller antikens Kina. Det skedde en hel del globalisering därmed. Och jag vet att en del av er som lyssnar idag kanske kanske ser globaliseringen som liksom bara en fråga om att utnyttja arbetare. Så, det är, oavsett hur man ser det, så finns den där. Liksom. Och att stänga gränserna är inte längre ekonomiskt hållbart. Det går liksom inte. Det enda sättet att göra det på, det är ju att stänga och censurera internet. Gör det olagligt för folk att gigarbeta, och då försätter ju de i ett ännu större problem. För då har de helt plötsligt liksom börjat göra något olagligt för att kunna överleva. Och det är ju inte produktivt det heller. Det löser inte problemet. Det är definitivt inte solidariskt. Men det gör situationen värre. Nej, men nu vet jag inte. Är det någon typisk... Ja, okay. Du menar att det finns en mer protektionistisk rörelse ute i typ Nashboll-rörelsen? Eller vilken... Du kanske menar i USA? Nej, jag menar att om man försöker... Det finns en tendens att försöka lösa de här problemen med lagstiftning. Och det är inte alltid den lagstiftningen löser problemet. Nej, så det beror väl på vad det är för lagstiftning. Eller inte det är ju, att ha oreglerad marknad är inte heller lösning. Nej, absolut inte. Så jag men om du istället för att du undersöker vad som är problemet, istället för att kanske liksom lagstifta kring hur ett företag får behandla sina gigarbetare, så gör du det helt enkelt olagligt med gigarbete. Kanske inte liksom praktiskt att det är en olaglig arbetsform, men att en del av det som krävs för att kunna utföra det arbetet blir ohållbart. Eller olagligt. Då har du skapat ett större problem. Ja, nej, det tror jag väl. Men det är det. Jag tror nog... Du har mest Sverige så här i chatten. De kan ju bråka med vikten av globaliseringen. Men jag tror nog alla... Jag skulle nog säga alla håller väl med där. Ja, kanske. Tardulf får reagera.
Precis. Ja, jag kan tänka mig det. Men det jag menar här är att alltså, jag har sett liknande saker hända på den ekonomiska fronten. Särskilt vad gäller just försöket att bekämpa ekonomisk brottslighet och organiserad brottslighet. Det, är ju inte, det här har ju inte någon som har ett bankkonto undgått. I och med att man behöver nu lämna flera olika privata uppgifter till banker eller andra finansiella institutioner eller organisationer bara för att kunna öppna ett konto. På grund av hur lagen är konstruerad. Mm. Problemet där är att även om den gör det svårare för vissa kriminella så är skillnaden inte speciellt stor. De kriminella organisationerna, de gör fortfarande det de har gjort innan. Vi är fortfarande riktigt usla på att återbörda liksom, pengar som har stulits från privatpersoner till brottsoffren. Och samtidigt så har vi liksom all den här bördan för både medborgare, verksamheter och polisväsende. Mm. Så att det är liksom nog för att det skapar arbetstillfällen, men om det är så man försöker lösa det här problemet, alltså om man försöker lösa problemet med arbetsmarknaden på samma sätt som man försöker lösa problemet med ekonomisk brottslighet, då har jag inte speciellt mycket förtroende för det. Ärligt talat. Nej, men jag tror att en viktig grej är ju, alltså, en förutsättning för att du överhuvudtaget ska kunna bara prata lösningar är för att få en grundläggande förståelse för hur tekniken kommer att utvecklas och vad det kommer innebära och hur den internationella ekonomin kommer se ut. Det är ju någonstans snarare där, om man ska titta på just vad en arbetare är. Jag menar, jag kan ju säga så här. Vi får ju jättestora problem om vi inte gör någonting. Alltså det är som du säger, det som jag håller med om där också. Alltså, vi kan inte bara vänta heller och se det, för att jag tror att problemen kan bli, alltså redan nu. Den typen av protofascistiska rörelser som finns här är ju på något sätt också grundad i ett ekonomiskt missnöje. Och en utbytbarhet och en idé om att arbete, lite som Susanna sa, arbete är den enda, det är vägen till frihet. Alltså ungefär. Ja. Nej, men du har helt rätt. Och det, där tror jag att det finns att ha förslag för hur vi löser det där redo och utan att tro att vi kan bli isolationistiska. Men med en global solidaritet. Framförallt baserat i de som jobbar, alltså de som arbetars möjlighet att kunna påverka sin egna liv. Det är fundamentalt. Exakt vilka de lagarna är och vad det är som verkligen skulle hjälpa dem. Det tror jag är, jag tror att det, det kan vara svårt att säga, men jag tror att om vi inte gör någonting, om vi inte verkligen tittar på det här och försöker förstå, så kommer vi hamna i ett läge där de människorna, alltså vi kan helt enkelt inte ha så hög arbetslöshet. Alltså vi måste tänka om vad arbete är och hur det ser ut i framtiden i grund liksom. Ja, men absolut. Alltså det kommer ju, jag kan ju inte säga att det är någonting som kommer försvinna, för det vet jag inte om det går att få det att försvinna helt och hållet, men jag tror det behövs både någon form av kulturell alltså kulturell lösning, och då menar jag inte att vi måste liksom acceptera vissa saker vi inte accepterar idag, utan jag menar att det måste, den här svenska solidariteten vi har mellan arbetare, vi måste försöka översätta det på något sätt till småföretagare och liknande. Men det är också en fråga om att man behöver ha balanserad lagstiftning. Och tyvärr även se över beskattning. Alltså, för det är också en utmaning. Särskilt om man ska flytta
Om man ska ha ett företags huvudkontor på en ort och arbetaren på en annan. Och då menar jag inte bara utomlands liksom, utan även inom Sverige. Mm. Jag menar, jobbar du i Stockholm idag så betalar du mindre i skatten om du, jag vill säga, bor du i Stockholm idag så betalar du mindre skatt än om du till exempel är skriven i Linköping eller Skövde. Mm. Ja, alltså jag undrar ju lite grann hur det kommer, med tanke på att det liksom kapitalistiska systemet bygger ju också på att vi har en hög arbetslöshet och hög konkurrens om jobben. Och det blir väldigt intressant att se hur det påverkas på sikt av att vi har så fruktansvärt många som inte har jobb, och vi kanske måste då ställa om vår syn på jobb som någonting som alla ska sträva efter, eller någonting som man ska tävla om eller behöver tävla om, för att det kommer inte finnas tillräckligt många för att vi ska kunna ha de flesta i arbete. Och det kommer ju ta bort lite av den här konkurrensen som ska hålla nere löner till exempel. Mm. Men då har jag en fråga till dig här i så fall. Mm. Och det är lite grann kring hur mycket av det som är synligt. Precis som du observerar så har vi ju ett problem där om man inte vet om att någonting finns, så kan man ju inte använda sig av det. Man kan inte söka sig till de jobb som finns om man inte ens vet att man kan gå den vägen. Alltså, jag har sett resultatet av när det går till liksom sin spets. Mm. I Ungern så har man problem med lite olika folkgrupper som har diskriminerats en del. Och där har vi alltså idag så flera generationer arbetslösa. Alltså den som är i arbetsför ålder idag med den här bakgrunden, den personens föräldrar har aldrig haft ett arbete. Den personens mor- och farföräldrar har aldrig haft ett arbete. Det enda sättet de känner till för att få inkomster på, det är social stöd. Mm. Och när du hamnar i den positionen, då är det väldigt svårt att få tillbaka folk ut på arbetsmarknaden. Det är skitsvårt. Och alltså, oavsett om man vill ha dem på arbetsmarknaden eller på, alltså som företagare, det orsakar problem och det orsakar en stor exklusion av människor från samhället. Absolut, därför att jag menar, problemet idag är att du behöver ju ha en inkomst för att kunna delta i samhället på samma villkor som alla andra. Du behöver ju ha, alltså du måste vara ekonomiskt oberoende helst, men åtminstone ekonomiskt beroende och ha en inkomst. Ja. Så det finns en del. Det har att göra med hur vi har byggt samhället, vad vi värderar hos precis. Människor. Det finns en del väldigt intressanta alternativ till så att säga en arbetsgenererad inkomst. Och nu pratar jag inte bara om någon form av medborgarlön eller liknande. Utan det finns en del andra alternativa ersättningsformer som har testats. Bland annat med det här som kallas för alternativa valutor, tidsbanker och liknande. Och de har ju implementerats på olika ställen. I länder som Storbritannien, USA, Belgien. Kanske ett av de mest berömda systemen finns i Schweiz. Mm. Men alla de här ger ju på sätt och vis liksom parallella ekonomiska
vägar. Det handlar liksom inte om att man hittar ett annat sätt för folk att tjäna pengar på, utan man hittar ett annat sätt, liksom ett komplementärt sätt att få ekonomin att flöda, som förhindrar att man går över till en slags alltså skuggekonomi eller kriminell ekonomi. För det är vad som händer om du inte tillåter de här komplementära metoderna. Mm. För människan är, skulle jag säga, väldigt innovativ och kommer alltid hitta en lösning. Men vi vill ju ha en lösning som inte skadar samhället i stort. Det är ju det. Precis. Mm. Ja, vi kanske kan prata om sådana lösningar specifikt någon gång. Då är det kul. Ja, det finns väldigt mycket man kan göra på det området. Och det finns saker man kan göra där även för att minska problemen som kan uppstå när stora delar av befolkningen blir arbetslösa. Men jag tror just hela den här biten med komplementära valutor och tidsbanker och alternativa ekonomiska lösningar, det är tillräckligt för ett helt avsnitt, skulle jag tro. Mm, ja, det kan vi ta någon annan gång. Vi ska faktiskt hoppa vidare i programpunkten här. Alldeles så strax. Jag hoppas att ni har fått lite svar på era frågor. Jag får så hemskt mycket om ursäkt för... Nej, vi har bara det är bra med samtal. Ja, så det har varit jättebra. Det verkar till och med som att du har fått en vänsterpartist och lockats över till PP när de fick reda på att du sitter i styrelsen. Så att, ja. Vänsterpartist? Vem då? Straight toaster. Straight toaster, du är vänsterpartist. Det har jag, hade jag aldrig... Han skulle stå i valstugan. Frågade om Sara ville vara med. Oj, på deras valstuga. Jag sa det att i så fall så får Sara stå jag mot tänker det. Jag... Okay. Straight toaster, ja. Är vänsterpartist. Det var, ni hörde det här. Ja. Jo, min enda utmaning är att jag befinner mig utomlands just nu. Ja, men vi kan väl ha en valstuga där också? Ja, det går säkert digital att lösa. Valstuga. Ja, varför inte? Digital har vi haft förut. Mm. Ja, men då så. Mm. Då har vi ett projekt. Men då får jag tacka så mycket för mig. Det var jättekul att vara med. Jag hoppas att det finns fler möjligheter i framtiden. Absolut. Vi kan ju prata om det där specifikt, vore kul. Jag menar, det finns massa olika basinkomstmodeller också man skulle kunna titta på. Vi har inte gått igenom alla undersökningar än. Vilket vi flera som man skulle kunna nöda in sig på djupet också. Absolut. Men jättetack för att du kom förbi. Väldigt intressanta perspektiv och sådär. Bra blandning idag, känner jag. Mm. Jag försöker vara lite balanserad. Om det är någonting jag märker ibland är att det är väldigt lätt att fastna i en specifik politisk ideologi. Jag tror vi alla tjänar på, just i och med alla förändringar idag, att försöka att vara lite flexibla. Och det är lite temat idag, skulle jag säga. Jag tror vi har sagt det för varje, att det är viktigt att hitta gemensamma problemformuleringar och lösningar över olika politiska rörelser. Det var ganska bra samsyn om det under dagen här. Ja, men kul att höra. Mm. Men jag har lite jag måste göra, så att, jag får tacka så hemskt mycket för idag, så hörs vi. Välkommen, vi hörs snart igen säkert. Ha det bra. Ja, tack. Hej. Hej.